Hon är genom tv-program som Mia och Klara och Solsidan en av våra mest uppskattade komiker. Nu är Mia Skäringer aktuell med en specialskriven roll i SVT:s storsatsning Ängelby. Vad var största utmaningen med att göra Vera? Ja, det var väl nog att hon är ganska olik mig själv i drivkraftsmässigt, om man säger. Så har inte hon, hon har liksom förlorat, hon sitter inte vid ratten i sitt liv längre, utan hon, ja, hon har ingen riktig plan. Hon är ganska, hon har tappat kursen, om man säger. Och det var ganska så här, ja, men det var en liten utmaning att göra en kvinna som var så pass färglös på något vis. Om du förstår vad jag menar. Du sa tidigare att du gillar att göra komik men att du också vill göra andra saker. Varför är det viktigt? Ja, alltså jag känner väl att om jag bara skulle jobba som komiker så skulle det bli ganska kvävande på något sätt. Att alltid känna att man måste vara rolig eller liksom... Att vara rolig hela tiden lite den här. Men att göra drama är mer vilsamt. Då kan man ha ett annat fokus och jobba med andra verktyg. Sen överlag så tänker jag ju alltid så att... Jag har ju också den inställningen till skådespeleri överhuvudtaget. Att jag vill inte alltid bara sitta och vänta på att bli uppbjuden. För som skådis så man passar att göra vissa roller och sen passar man inte till andra. Vi kommer inte att se mig i någon tolkning av någon Black Swan ballett, så här vacker kvinna som går omkring i någon liten danstrikå. Jag är inte den typen. Jag syns och hörs och därför får jag göra sådana karaktärer. Och därför så känner jag att jag måste göra mina egna projekt också så att jag får bestämma. Så att jag liksom kommer vidare med mig själv och inte bara är på eller av på den heta marknaden. Önskad eller inte önskad, den tiden är lite över för mig, känner jag. Ängelby skulle egentligen ha haft premiär i fjol. Nu dröjde det ett år och det har varit en del skriverier om hur arbetsvillkoren har varit. Hur förhöll du dig till detta? Ja du, det var ju en ganska problematisk inspelning. Men jag gjorde som jag brukar göra. Jag kämpade på, knöt handen i fickan och så röt jag ifrån. Jag tyckte att det blev för rörigt. Men vi var ju många som kämpade på plats och gjorde det bästa vi kunde. Sen så har man inte skrivit manus själv och klipper själv och liksom, då kan man inte göra mer än till en viss gräns. Sen måste man ju släppa fågeln och låta den flyga dit den vill, om man säger. Så gjorde jag. Nu ska du spela 24 föreställningar till av Avig Maria. Mm. Hur känner du inför det? Det känns pirrigt. Jag har inte spelat nu sedan jag gick av i våras. Och nu har vi nypremiär igen. Och nu ska vi till cirkus. Och det är mycket slutsålt och mycket förväntningar. Så att det är lite som att gå upp. Alltså det är lite som att börja om nu. För att nu ska liksom materialet fyllas med mig som jag är nu. Och det blir alltid, alltså en föreställning växer ju med en själv. Även om jag spelade den i våras och jag sa ungefär samma saker då, så kommer jag ju säga dem på ett lite annat sätt. Med en lite annan inställning den här gången. Så att det känns både jättekul och väldigt pirrigt. Men du kör inte längre dubbelföreställningar. Varför då? Nej, alltså jag körde ju Dynkåt och hur helig som helst körde vi ju tills jag körde käpprätt in i väggen. För att det blev så där, vi började på en liten teater och sen bara blev det mer och mer och det bokades på. Och det är många andra som är med och styr och alla vill ha sin del av kakan. Så att jag spelade tills jag liksom knappt mindes varken bankomatkoder eller namnen på mina närmsta. Men manuset satt kvar i huvudet och då började jag ju liksom tillvaron och gunga lite, så att det har man ju lärt sig liksom av livet nu, att man ska inte göra mer än man orkar, och så försöker jag tänka den här gången.